just oh, det. Åh, nu är jag bredvid mig. Är det du? Nej. Shit, när jag gjorde ljud precis strax bredvid, bakom. Vet du det här huset jag står i? Han är kvar på taket. Han måste vara kvar på taket om det var han jag hörde precis. Verkstadstaket. Jag har ju en flare med mig. Jag undrar om jag ska slänga den mot byggnaden. Nej, jag dog. Han hade en yxa på sig. Man shits. Oh my god. Va? Ja, jag trodde den andra snubben dödade. Men han träffade tydligen bara. Så macheten sprang fram och dödade mig. För jag lade sikte på fel gubbe. Ja, du, alltså.